Hallå, hallå! Det kan så här. Och välkomna till en ny tävlingstorsdag. Det är ju så här va? att Nu till helgen kommer jag att köra Kevins lilla utmaning två gånger. vilket basically betyder att jag kommer gräva i X-Mines i 20 timmar. Och Då tänkte jag att vi kunde ha ett litet lotteri -typ här i samband med det. Och Vad det går ut på är att om man vill vara med och tävla så ska man gissa hur många diamanter jag kommer få under den här tiden. Och Då kan det vara bra att veta att jag kommer bara använda Fortune 3 pickaxes hela tiden och jag kommer gräva på ungefär minus 10-50 till minus 50 i Y-axeln på höjdled. Så va? Och den som är närmast det korrekta svaret sen eh, har chans att vinna en sån här en liten Diamant-or-lampa som jag 3D-printar och eh, fixar eh, lyset till och sådär va. Det ska också sägas att jag kommer använda en snyggare plast än den som ni ser på bilden här. Jag har beställt sån här plast som verkligen ser stenig ut. Och sen såklart fortfarande diamantfärgade hål för själva lampan. Eh, och så skickar jag den till vinnaren så den här tävlingen är återigen en tävling där man kommer behöva uppge sin adress om man vinner, till mig privat. Det är inte ett jätteskoj-pris eller så här. men det här är inte en av mina mer seriösa tävlingar, utan snarare menat att ses som ett sidoprojekt till min, eh, mitt livestream-event under helgen. Och hur deltar man då? Jo, man skickar ett mail till tavlinglekani.se, eh, där man skriver typ eh, 'tävling' i... Uh, rutan och uh, hur många diamanter man tror att jag kommer ha efter dagen. Uh, eller efter de två dagarna menar jag förstås, när allt är klart. Så sen då på måndag så kommer jag gå in och kolla. Det, det här betyder också att om man vill vara med så måste man skicka innan klockan 14.00 på lördag Uh, måste man skicka in sitt bidrag, för eh, det är då som jag börjar mina. Och det hade varit jättekonstigt om man kunde skicka in gissningar under tiden som jag grävde, för så här, då kunde man ju typ låtit lördagen gå och kolla, aha, han fick såhär mycket diamant, då ska jag bara köra det två gånger, så är jag förmodligen rätt nära. Men nej, så ni måste skicka in innan, uh, innan 14.00 på lördag. Uh, och så hoppas jag att vi ses på livestreamen. Återigen, det här är en tävling där du inte behöver gilla, kommentera, dela eller prenumerera. Men det vore väldigt trevligt om du gillade, kommenterade, kanske även delade och såklart prenumererade. För det hjälper mig. Men det är inget måste för att vara med i tävlingen. Jag tycker det är så jävla töntigt när man ska retweeta och dela och så här för att det ska byggas exponentiellt upp för publicitet. Men i mitt outro så säger jag ändå prenumerera för mera. Så, Jag säger prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt. Om du inte ska göra Eller på livestreamen i helgen. Hej då!